Nu vet jag. Har ni den där Titanic? Nej, den har vi inte. Men du, den här har vi. Viking Line. Är du säker på att du ska ha den där posen? Nå, nej, du har kanske rätt. Rådna konstnär. Där? Nej, nej. Jag har bara suttit i bastu några timmar. På spa-avdelning. Kan du synda på då? Jag vill hinna till buffén. Jag tider 19.30 till 20.15. Ja, jag ligger still nu bara. Ja, men på riktigt. Kan du synda? Annars missar jag happy hour i aktiebären också. Så. Och vad fan är det? Säften. Jag sa aldrig att jag kunde rita. Öppna ögonen. Satan då! Det var nog lika bra. Båten sjunker igen snart. Ja, happy hour! Så huvudpersonen dog typ direkt? Budgetsel. Det blev en kortfilm.